Så tycker jag det känns som många fotografer, de spar på ljuset och använder det på gubbarna sen. Kvinnor är inte så, liksom, det tycker de inte är så noga. Sådär. Men Sven har alltid haft en väldig ömhet, en väldig kärlek, omtänksamhet om kvinnliga skådespelare. Jag brukar säga det att den stora och märkvärdiga uppfinningen, kinematografin, det är ju att kinematografin har erövrat människansiktet. Alltså det är den rörliga bilden av människansiktet och maskineriet, alltså instrumentet, kameran och filmen, det är så fint att minsta skiftning. Special ways. They inspired each and every one of us here tonight and countless others watching around the world. And though they may be gone, the legacy of their work continues to enlighten and entertain.